Hej och välkomna till en ny inspelning med mig, Ivar Kristoffersson och firman Soul Warrior Energy, själens krigare. Den gången handlar det om fullmånen i Stenbocken. Den 13 juli, gudinnetalet 13, 2022. Och fullmånen kommer att ske där på kvällen. Och för den här fullmånen så ska jag ta en runa. Och det här Berkana, runan för kärleken och för björken, som sägs vara det första träd som kom hit till Norden. Att låta kärlek genomlysa, genomsyra, vara ditt liv. Att vara i kärlek. Inte att jaga den eller att söka den, utan vara i den. Berkana, kärleken, björken. Så ska jag ta ett kvantarokot också. Och detta blir nummer 12 i stora arkadan, nummer 12. Och i den här boken då så ser vi att det här är den hängde mannen, det är osäkerhetsprincipen. Och det här kortet ber dig att glömma att förändra ditt gamla sätt att se på världen för att nå en större vision. Vad är det du hänger upp dig på? Vad hänger du upp dig på? Vad behöver förlösas? En fullmåne, en förlösning, en förändring. Och när det sker i Stenbocken som nu då, så är det en förändring i vår verklighet. I det sätt du och jag ser på livet. Och i den kontakt som finns då med kräftan. Med solen i kräftan. Livsflödet att öppna upp mellan Stenbocken och kräftan här. Och jag ska ta och dela horoskopkartan. Här har vi den. Ta och rita lite och pila den här gången, tänkte jag. Fullmånen i Stenbocken är då den 13 juli klockan 20:37 på kvällen, svensk tid. Och den sker med månen på 21 grader 20 minuter i Stenbocken och solen på samma då i kräfta. De ligger ju alltid mitt emot varandra i en fullmåne. Och månen är ju i kontakt med Pluto. Som är retrograd, reflekterande och som ligger där i slutet på Stenbocken och som förändras så mycket nu de här åren. 2022, 2023, in till 2024 där den för gott går in i Vattumannen och fortsätter förändringen men på ett annat sätt. Det är nu de här patriarkala systemen faller. Det är nu som vi börjar nå en annan möjlighet, en annan verklighet. Och då behöver vi släppa det gamla sättet. Vad hänger vi upp oss på? Vad är det som triggar oss? Vad är det i den här media och annat informationen som vi låser fast oss? Är det en känslighet kring allt det hemska som sker? Som låser dig i ett visst sätt att vara? Den här, vi har ju norra Norden här i Oxen och nu tillsammans med Uranus, ordentligt tillsammans med Uranus. De möts exakt här i början på augusti och det kan du läsa om i den här bokkalendern. De första 85 sidorna är också allmän text som du gärna kan använda till nästa år. Oavsett vilken kalender du köper. Men här kan du läsa om vad som sker nu i sommar här och i början på augusti. Och då kommer Mars också upp här till
södra Norden och, nej förlåt, norra Norden och Uranus. Och norra Norden och Oxen vill ju genomföra den här förändringen, att vi når glädje, tacksamhet, att vi värderar oss själva, att vi lever i det flödet. Och det är väldigt svårt om vi lyssnar för mycket på det mörka, om vi fastnar i det, om vi liksom lägger vikt vid det. Men södra Norden där i Skorpionen lyfter ju upp det här mörkaste för att vi ska kunna släppa det. Och hur gör man det då? Ja, var och en har sina sätt. Att förstå polaritet, att ljus och mörker hör ihop, att verkligen känna det i hela sitt system är ett sätt för mig. Ett annat är att slappna av, acceptera och låta det finnas. För att tankemönster och annat, också är också gamla tankemönster. De låser en fast, för att om vi går i opposition, om vi försöker förtränga det eller säga nej på ett sätt som gör att vi stoppar ner det i det undermedvetna, då är det fortfarande kvar. Utan vi behöver låta det finnas, acceptera det, förlåta, försonas och låta det bara passera. Inte lägga fokus vid det, lägga fokus på ljuset, på livet, på sommaren, på blommorna, på fåglarna, på jorden. Det som du känner för moder jord. Och då matas vi hela tiden med dessa katastrofer. Och vi kanske har svårigheter med kroppen, som många har, som visar också det här livets ofunktionella sätt. Och då är det en stor konst att verkligen kunna genomföra den här avslappningen och acceptansen. Och det är därför du är här. Därför vi är här. Och Pluto är inne på den här känslomässiga transformationen nu med månen där. Och månen är ju vid kosmiska ögat, födelsepunkten i Vintergatan. För vår civilisation, för alla de här stjärnförraserna i Vintergatan som finns. Lyrans konstellation här. Och dit de första människoraserna kom för många miljarder år sedan, sägs det. Och sen mitt emot så ligger då Sirius område. Isis, gudinnan. Känsligheten för livet, för jorden, medkänslan. Och här är tanke och kommunikation i centrum också. Merkurius. Och det finns ju då ett väldigt, väldigt intressant mönster som ni ser här. Det är ju en så kallad mystisk rektangel, det blåa. Och två oppositioner då som blir mellan hörnen på rektangeln. Och det här ger dig energi till förändring. Till just detta jag har försökt beskriva nu. Att nå din norra nord med Uranus där i Oxen. Att nå din tacksamhet på ditt sätt. Att låta ditt högre jag, Uranus, hjälpa dig att nå andlighet och släppa det gamla på det sätt som leder vidare. Som inte stoppar upp. Och att inte säga nej, utan säga ja till livet. Att lämna det här, vi och dem, det här separationshistorierna. Och det kommer insikt, det här lär komma, och sommaren hjälper oss nu. Och moder jord är också oxen. Och tillåter liksom växterna att växa. Att leva, att ta semester, det ska jag göra. Vila, gör det du tycker är roligt. Och njut som bara du kan göra utav det här livet. Och med Venus här i slutet på tvillingarna så har du då ett i kontakt en trigon med Saturnus. Och Saturnus ligger då i vattenmannen och vill bygga det nya. Men det sker genom att förändra ditt eget värde. Och då har du Venus här som ligger i Orions bälte. Och som säger att med kärlek då, Berkana, så behöver vi överbrygga de dualiteter som finns. De är naturliga att kunna förstå att livet har dessa, i den här tredje dimensionen, har dessa motpoler.
att kunna behandla dig själv, din kropp, din fysiska levnadsvarelse med kärlek, med respekt, och att lyssna på din kropp och förbättra situationen för den. Det finns också Moder Jordgudinnan Ceres är ju vid solen här i fullmånen. Solen är på väg upp mot Ceres och mitt emot Pluto. Så det, för mig är det här också ett nytt sätt att vara i sig själv och mer bli en enhet med Moder Jord, med Gaia. Det är den stora process som pågår. Och det är det helande som pågår utav jaget, utav självet. Och Uranus här vid norra Norden här, den kommande tiden nu, är stora möjligheter till plötsliga händelser, plötsliga uppvaknande, plötslig förståelse. När du lyssnar, när du slappnar av, när du följer ditt eget liv, din sanning, följer det du är här för att göra och lita på att det har du gjort, fast du har mentalt begränsat dig och sagt att lagt en massa skuld och skam på dig och andra saker, annan skit. Släpp det, lev, var glad, bada, njut utav sommaren, ta semester, koppla av. Och med det så vill jag önska dig en riktigt, riktigt härlig sommar. Jag återkommer med en liten sommarrapport också efter fullmånen här. Fira den här tiden som vi lever i nu. Den är unik, den är väldigt speciell och den är fantastisk på alla möjliga sätt.